Hej och välkomna till det svenska tennismäckat Båstad som strålande sommarvärme här idag. Och ni vet, kommande helg med start på fredag så spelar Sveriges Davis Cup-lag kval här mot Nederländerna. Det är första gången på 16 år som Sverige spelar Davis Cup i Båstad och man ställer upp med ett ungt och väldigt fräscht och också orutinerat lag. Och det här tycker Torbjörn Denker, min kollega och jag, är så häftigt så att vi kommer vara här hela veckan och spegla lite vad som sker i förberedelserna och följer naturligtvis matcherna och eftersnacket. Och ni som har sett Torbjörn, ni vet varför han står bakom kameran och varför det istället är jag som står framför kameran med DC-kapten Fredrik Fidde Rosengren. Ni har varit här sedan i lördags. Intrycket, känslan så här långt? Ja, det är värsta sommarstället. Vi tränade här i lördags, det var liksom 27 grader och Peppes var fullt ös. Så att det var liksom som man var tillbaka i Swedish Open. Helt makalöst fint. Så att vi trivs kanon. En sån här kvalmatch mot Nederländerna handlar om att hålla sig kvar i division 1. Kanske inte hade lockat så mycket folk på något annat ställe. Hur känns det för dig som coach att få komma till det här svenska tennismäckat där det har utspelat så otroligt mycket historiska matcher? Nej, men det är naturligtvis speciellt när man suttit hemma på 60-talet och tittat på mormors svartvita tv och så Davis Cup och Lundqvist från Båstad. Det var ju så förknippat med det. Det var ju så man växte upp som liten knatte när man var tennisintresserad. Och sen att vi nu ska lira här och man får komma hit som ledare. Det är ju oerhört privilegierat såklart. Mm. Ibland kan man säga att ett lag på pappret eller att man har ett lag som kanske det gör ingenting om man skulle åka ner en division. Och så har det kanske sett ut för Sverige för ett par, tre år sedan. Men hur är läget nu? Skulle det vara väldigt... Jag tror om det där. För ett par, tre år sedan så kanske Sverige hade ett lag som inte hade gjort så mycket att man hade åkt ner i division 2. För det var där kostymen passade ungefär. Men hur känns det i år? Ja, men vi egentligen så... krävs det betydligt bättre ranking för att vara i den här divisionen och spela uppåt. Det är ingen snack om saken. Alltså det krävs en hel del bra spelare i ett lag för att kunna vara med och slåss. Alltså det är möjligt att vi har lite bättre situation såklart än för några år sedan när vi började det här. Men samtidigt så vi måste vara realister också att vi möter ett väldigt bra lag. Och samtidigt så är vi ju naturligtvis här för att vinna. Det måste man vara, annars behöver vi ju inte komma hit. Så det är det man försöker peppa hela tiden. Det är det vi bygger träningarna på, att vi ska försöka slå de vi möter. Och vi går in före stenåt. Men som sagt, det är en oerhört tuff match. Sverigeettan Elias Ymer har inte gjort så bra resultat på sistone. Såg bättre ut i senaste turneringen. Men hur är det med hans självförtroende? Du reser en del med honom ute på touren. Hur tycker du, hur kan man jobba med hans självförtroende under den här veckan som är nu? Nej, men vi försöker gå varje dag och göra jobbet så bra det går. Alltså, det är ju ett yrke han har och då måste man ta jobbet även om det är dåliga dagar, bra dagar. Både du och jag måste gå till kontoret och om vi har en dålig dag. Så det är det man måste göra. Du såg i somras efter han hade förlorat att det är bara ut och köra igen. Liksom, man kan inte hem och lägga sig och krypa undan. Och man måste ta tjuren vid hornen och ut och jobba. Det är det enda som går. Och jag tror stenhårt på att förbereda sig bästa sättet att vända självförtroende och få tillbaka självförtroende är att träna mer. Inte att fly och vara rädd, utan för tillfället så tycker Elias det är rätt jobbigt. Han har ingen bra träff på bollen och rent kroppsligt så tycker han att han är energilös när han tränar och spelar. Men det, han är 20 år liksom. Det finns inte en karriär som har gått spikrak, utan det här kan han nog säkert lära sig otroligt mycket av, tror jag. Att det inte bara går rätt upp liksom. Även om han själv tycker ibland 20 år, vilken skitsäsong jag har. Ja visst, 20 år liksom. Du har ju precis knappt börjat sin professionella karriär. Så man måste ha tålamod. Och som jag har sagt det så många gånger också, att det är inte så lätt att bära det på sina axlar att vara Sverigeetta och 150 i världen. De flesta som ligger i hans ranking, de har massor med spelare framför sig i sitt respektive land. Så att, sen är det inga ursäkt, utan det är fakta. Det är jobbigt att bära på axlarna. Ja. Men som sagt, mitt jobb är ju att försöka se till att man jobbar sig tillbaka till självförtroende och form. Det är det jag tror på och det är det jag kan bidra med. Isak Arvidsson är med sina 24 år äldst i laget. Micke Ymer är med sina 18 år yngst i laget. Ett ungt,
ganska oprövat lag i Davis Cup-sammanhang. Robert Lindstedt inte här, Johan Brunström inte här. Gör det din roll och assisterande DC-kapten Joakim Nyströms roll annorlunda? Egentligen inte, tycker jag inte, utan vi försöker gå ut och träna på det vi ska göra och hjälpa de här killarna att bli bättre i tennis. Det kommer ju en dag efter Davis Cup också, så det handlar om väldigt mycket arbete såklart. Sen finns det ingen anledning att få oss att lägga för mycket krut på att Lindstedt inte här. Han, när det blev klart att vi skulle spela på grus så tackade han nej direkt innan det var några uttagningar överhuvudtaget. Så liksom han ville inte vara med, och då har ju valet varit mellan Simonsson, Arvidsson och Brunström och Siljeström naturligtvis. Och den här gången följde på dem. Tanken var att Siljeström och Brunström skulle spela US Open på hardcourt och vi skulle fortsätta på gruset, så att och de har gjort bra ifrån sig på grus, och så var tanken när vi tog ut det. När spelare har tackat nej till Davis Cup så har det ofta blivit en stor diskussion i svensk tennis. Man har sagt att spelarna har en skyldighet, eller de bör definitivt ställa upp. Hur ser du på Lindstedts avhopp? Ja, som jag menar, vad ska jag säga, som ledare vill man alltid ha bästa laget och ersätta nummer 30 i världen i dubbel, det är inte det lättaste. Mm. Om du försöker gå utanför din roll och se det här objektivt, om du tittar på de här fem matcherna som ska spelas i helgen, vad tycker du är ett rimligt resultat att det blir? Ja, då. Jag vill inte egentligen spekulera, utan jag sätter mig där på bänken och hoppas att vi ska vinna. Det och det måste jag tro på också. Jag måste coacha laget. Jag måste varje sekund från att vi går upp på morgonen till vi går och lägger oss på kvällen ingjuta mod i killarna att vi är här för att vinna och inte bara är här för att titta på. Liksom. Utan det är det handlar om hela tiden. Både Jocke och jag sliter hela dagarna med att vi ska tro på att vi kan vinna matchen. Sen om det blir 4-1 eller 3-2, det är inte så viktigt. Så det ska bli kul att se en Micke Ymer i en riktigt två tuffa matcher här fredag och söndag. Och de kommer få jobba, det lovar jag, holländarna med Micke. Det är jag helt övertygad om. Han känns riktigt bra och riktigt sugen. Så att det ska bli jättespännande. Sen att spekulera i resultat och så här. Jag hoppas naturligtvis på ett positivt resultat. Och så tycker jag och Torbjörn Denke, tror jag han nickar instämmande, håller med om att det här är en riktigt häftig match. Det är alltså Davis Cup i Båstad för första gången på 16 år. Det här har utspelat så otroligt mycket klassisk DC-historia. Så att, tänk vad häftigt det skulle vara med 4, kanske 5 000 åskådare här på läktaren som hejar fram det här unga laget som behöver ett kompakt stöd. Så att, tack Fidel, lycka till resten av veckan här. Tack så jättemycket. Tack.